Klara Lidén är en av sin generations skarpaste uttolkare och hennes konst kan beskrivas som en sorts minimalism. Men det är bara en aspekt av många. En soptunna och en bänk, objekt vi känner igen från det offentliga rummet. Bänken, formad av affischer och emballage, är som ett utsnitt ur ett jordlager av människors närvaro i staden. Klara Lidén bryter ner och bygger upp. Hon tar något ur dess kontext och ger det nytt livsrum på annan plats.